också vara med. Vill du också vara med på filmen? Kommer alla här? Inte då. Athena kan väl få vara så där? Hej Elektra! En får bara vara med. Nej. Kan du sätta in mig på Facebook? Det var på Facebook. Du kan vara på YouTube istället. Ja. Varför inte på Facebook? Mamma? Nu filmar vi valparna här. Bullet, är du busig? Hej Bullet. Alla är busiga. Ja, jag tänkte han äta upp din tå. Plexus. Ja. Har jag två? Hej Atlas. Två? Och Elektra. Nu sitter inte Athena i mitt knä. Då har vi Seke. Sitter du där och kissar? Din buse. Hej Seke. Kom då Seke. Man vill inte sitta stilla, bara bulligt. I alla fall. Ja, bullet och Athena. Skäller du på kameran? Rosa. Skäller du på kameran va? Kan jag också få filma eller ta kort? Du får vänta lite.